Ja, Hanna, vad har du att säga efter er insats idag? Ja, och det blev ju en match där vi inte kommer upp i tillräckligt högt tempo i vårt passningsspel. Lite slarviga i uppspelsfasen och för dålig rörelse. Mm. För få löpningar i hög hastighet. Och man kan konstatera efter den här matchen att vi lider oerhört mycket för de här 5 åren i Superettan. Den taktiska förmågan är inte tillräckligt hög hos spelarna. Och det är jävligt svårt för den här face-down-generationen att ta till sig de här taktiska bitarna. Och där är det ju oerhört viktigt att vi fortsätter jobba med det som sitter över faxarna på fotbollsspelare. För annars kommer vi få stora, stora problem att hänga med. Sen får man ju inte glömma att spelarna är ganska nedtränade just nu. Eftersom att vi kör den här högintensiva fysträningen. Som kommer ge effekt främst i höst. Mm. Men den stora frågan är fortfarande ifall inte vi gick upp i Allsvenskan ett år för tidigt. Det saknas en taktisk förmåga hos spelarna. Men vi fortsätter att jobba efter manualen och vi är inne i en process som vi kommer gå vidare med. Där vi vill utveckla svensk fotboll. Mm. Samtidigt kan man ju konstatera i allmänhet att det spelas en oerhört cynisk fotboll i Allsvenskan. Jag har sagt det tidigare, jag säger det igen, att ställer du en tv-apparat med Allsvenskan på ena sidan och så ställer du en med tysk fotboll bredvid. Jag tror du fan det skiljer 30 år mellan matcherna. Det är så en stor temposkillnad och där har ju konstgräs en stor betydelse att vi kan spela mycket snabbare fotboll. Mm. Ja, vi har två stora problem i svensk fotboll som jag ser det. Det ena är att träningsplanerna är för jävla dåliga. Och därför går det så sakta i svensk fotboll. Det andra är hållfastigheten är för jävla dålig på spelarna. Och det här leder ju till en cynisk fotboll. Och elitfotboll i Sverige handlar inte bara om resultat. Det handlar om att driva en utveckling för svensk fotboll. Och ska vi komma längre så måste det börja hända saker. För annars så kommer vi hamna så långt efter så vi kommer aldrig komma ikapp igen. Och då kommer vi få stora, stora problem. Och det här är utefter den erfarenheten jag har efter att ha varit med så länge. Men det kanske är dags att sluta. Ja, vi måste se till helheten efter en sån här match. Fotbollen är alldeles för komplex för att man ska kunna peka på en två, tre saker. Det blir så resultatfixerat och då blir det oerhört viktigt att man ser till helheten i en fotbollsmatch. Men det är klart om du ser matchen idag så är det klart att det finns saker vi kan förbättra. Men sen har vi ju värvat in ett antal spelare som ska vara redo främst till 2017 som inte är fysisk form ännu. Så man måste se till helheten när man bedömer fotbollsmatcher. Och utifrån det så är det ju klart att vi är långt ifrån färdiga med det vi håller på med. Men vi håller på att driva en utveckling i Hammarby som går framåt. Och det här är en process. Mm. Ja, jag känner mig ruskigt stark. Så det är inga problem. Tränat väldigt mycket nu under försäsongen. Vi försöker vattna konstgräset ännu mer än tidigare år. Och det känns väldigt kul att vara tillbaka i Borås faktiskt. För att vi har ett lite yngre lag än när jag var här senast. Och ett lag som jag tror kan blanda sig i den absoluta toppen i år.